Folket, Joel här. Välkommen till en ny video på kanalen. I denna video tänkte jag bara berätta om Lisebergspremiären den 28 april. Då ska jag dit på sommarpremiären. Och då kommer jag göra en sån här jättelång vlogg. Så det kommer bli en jättelång vlogg därifrån, från premiären. Ja, så det kommer jag göra. Så, ja, kommer filma allting där. Även Valkyria kommer jag visa, även om den kanske inte kommer vara klar. Så jag kommer vara en jättelång vlogg som jag kommer göra. Från den dagen, 28 april. Ja, så det ska jag göra. Ja. Så det kommer bli en jättelång vlogg. Från Lisebergs sommarpremiär. Den 28 april. Ja. Nu får jag skott. Ha det gott allihopa. Hej då.